Oj. Jag erkänner det. Du erkänner det? Yes. Mm. Och kan frågor? Jag har några frågor. Den här gången, hur var det då? Kan du berätta, när fick du narkotikan? Strax innan, 2 timmar kanske. 2 timmar innan? Ja. Det här Pölgatan, jag sa ju det här att du var på Pölgatan under natten, du har fastnat på den kameran. Och har Pölgatan någonting med den här narkotikan att göra? Nej. Okej, det är väl inte så att du hämtade narkotikan på Pölgatan? Nej, jag väntade in och skulle komma till Majerna då, så jag var där för att vänta in honom. Vad sa du? Du var där för att vänta in den killen som skulle komma. Okej, du var... Men jag träffade inte honom där alltså. Okej, du var ju på Pölgatan för att vänta in den killen som skulle leverera det här amfetaminet som du skulle lägga i bilen till Patrik Ulf. Ja, precis. Okej. Och passade på att hämta en väska också till vi åkte iväg. Vad sa du? Ja, hämta en väska också. Vi åkte iväg tidigt på morgonen. Eller? Ja, du skulle iväg på någonting? Ja, Norrland 2 veckor. Norrland, okej. Och den här killen som du skulle träffa i Majorna på morgonen här, var det samma kille som tidigare? Nej, inte samma kille jag träffade, men samma person som ligger bakom då. Okej. Så narkotikan kom från samma person, men du träffade en annan kille? Exakt. Okej. Och är det många personer inblandade i det här, eller? Det kan det vara. Det kan det vara? Ja. Okej. Men mellanledet om man säger. Vad sa du? I mellanledet om man säger liksom. Ja. Och vad hade du haft för föregående kontakter? Med vem hade du haft dem? Med samma personer som inblandade i de andra fallen. Med den så att säga som du hade om vi säger Ramadani händelse, ja, samma person. Ja. Så den som du då hade direkt kontakt med hade du också direkt kontakt med här, för att det var inte den du träffade. Precis så. Okay. Och den kontakten, vad gick den ut på? Jag ska få reda på var jag skulle träffa personen i frågan. Okej. Okay. Och den kontakten, har ni den i anslutning till att det ska ske eller? Ja. Och hur sker den kontakten? Via Wicker också. Det är också via Wicker. Ja. Ja. Ni har kontakt via Wicker. Och det är det, kan det vara kan man ringa och skriva? Ja. Ja. Och vad brukade ni göra? Skriva. Ni skriver. Och så, sen så raderas meddelandena. Ja. Ja. Och det är en säkerhetsåtgärd då för att... Ja, jag tror det kan vara 5 timmar över föreställ, tror jag. Det kan vara allt från en dag till en vecka. Okej. Så ni har kontakt några timmar innan och sen så träffar du upp någon och då tidigt på morgonen då? I maj. Ja, precis. Okej. Och sen så åker du och lägger in det i bilen, ja. som jag sett. Ja. Och sen så den här Patrik Ulf, hur fick du kontakt med honom? Jag känner honom lite sen innan. Du känner honom? Ja, lite grann. Okej. Vem hade... Så jag visste att det var han som skulle komma där faktiskt. Okej. För om vi pratar om Ramadani då, om jag förstod det rätt, så var det inte du som hade bestämt att det var... Du hade inte ordnat med köpare så att säga. Nej, jag hade inte gjort det här fallet heller. Och det hade du inte gjort med Ulf heller? Nej, jag råkade känna honom. Du råkade känna honom? Okej. Ja. De kretsarna som hanterar kilo kanske inte är så många, eller? Vet inte. Nej, men du kände honom? Ja, lite grann. Lite grann. För sen så har ju ni kontakt på telefon. Ja, precis. Hade ni också haft kontakt på Wicker eller? Nej. Okej, och hur kommer det sig att ni hade kontakt på telefon då? Jag hade hans nummer. Okej. Och jag fick på Wicker då, fick jag höra när jag var i Norrland om den 30:e var det blir, tisdagen då, direkt. Att de inte hade ordnat sig. Så då fick jag höra till honom. Okej. Och sen har ni... Han där då i 8-9 någonting då. Ja, ni har lite samtal här och du beskriver att den här kökshandduken, och det var den här som visade som var ett förkläde då, men det är det du beskriver. Ja. Det är den du har lagt in i. Yes. Okej. Ja, tack, jag stannar där. Mm, ja, tack Johansson. Ja, tack. När du sa att dagen efter på tisdagen den 30:e, du är uppe i Norrland, och det är nästa återspunkt lite mer, men då fick du höra att det inte hade funkat eller inte löst sig. Ja, precis. Och hur fick du höra det? Via Wicke. Via Wicke från? Från den personen då. Som... Kranen? Ja, precis. Okay. Exakt. Och vad sa Kranen om det här? Ni alla undrade vad som hade hänt och sen försökte jag ju kolla upp det då. Och sen dess har vi haft regelbundna kontakter och sen har jag velat träffa mig för att diskutera vad som har hänt. Om och Kranen har velat träffa dig? Mm. Okej. Och vad har Kranen sagt om det här då? Inte så jättemycket annat än att han har varit påstridig om att vi måste ses då. Ja. Och hur tolkar du det då? Som att de vill att jag skulle kompensera dem för det. Vad har underförstått. Okej.
Och vad är din inställning då? Att jag verkligen inte hade velat göra det. Jag har försökt att skjuta upp och träffa dem. Liksom. Ja. Så jag har hela tiden sagt att vi får ta det när jag flyttar tillbaka till lägenheten och tillbaka i vardagen igen. Ja. Och så, sen har vi haft regelbunden kontakt kanske 2 gånger i veckan. Någonting. Du och kranen? Ja. På vilka? Ja, precis. Okej. Okay. Precis. Och berätta, kranen, vad är det för en person? Person som sysslar med narkotika i södra mängden. Mm. Vad är den person som ni har olika uppfattningar om vem som är så att säga, skyldig till? Alltså jag kan ju tycka att jag hade gjort det som jag skulle göra då. Ja. Men det är ju, alltså jag inser att de inte skulle se det på samma sätt. Nej. Och vad är kranen en person som så att säga, går att resonera med? Eller? Nej, ja, det går väl inte så bra. Nej. Alltså det är därför jag ville verkligen inte träffa dem, även om det hade varit oundvikligt i längden då. Så försökte jag skjuta upp det och, ja, och försöka inte tänka på det så mycket överlag. Men kranen som åklagare och polisen brukar prata om, har de våldskapital? Eller? Ja, det är klart också. Absolut. Det vet du, eller? Ja. Allmänt känt. Alltså jag menar, de har väl säkert också någon på sig. Liksom, på dem. Ja, ovanför dem, så att säga. Säkerligen. Okay. Ja, tack. Inget ytterligare? Nej. Nej, för att du ska...